En fjärils liv är ganska länge bara mörkt och instängt i en kokong. Och sen rätt vad det är så är man flygfärdig som fjäril. Och då får man liksom veckla ut sig. Och jag tänker mig att man är jättenyfiken på vad som ligger framför och se om det funkar. Kommer liksom vingarna att bära? Jag bor i Piteå och jobbar på Norrbottensmusiken som konstnärlig ledare för en kör som heter Arctic Light. En scenisk vokalensemble kan man säga för unga tjejer från hela Norrbotten som jag grundade för 18 år sedan. Och sen så jobbar jag också som projektledare för Körcentrum Nord som ju ska stötta och stärka körlivet i norra Sverige. Och sen är jag förstås också tonsättare. Eftersom att jag har jobbat så mycket med kör så har det blivit väldigt naturligt att det har varit min största, det är liksom den största fåran. Sen har jag gått en masterutbildning i komposition nu de sista åren. Och då har jag också skrivit för symfoniorkester och kammarensemble och det har varit fantastiskt roligt också. Att lära sig hur man skriver för symfoniorkester och få utveckla de färdigheterna, de kan också färga av sig när jag skriver för kör och tvärtom. Stämföring och hur man kan bygga klanger. Så att jag tänker att det är som två sidor av samma mynt. Men jag tänker att kören är som ett musikaliskt växthus. Och att det är en otrolig resurs av kreativitet. Det här var då en vokalensemble ifrån Schweiz som beställde det här stycket, en ung ensemble. Och det kändes ju jättekul och väldigt speciellt eftersom att också texten till musiken är på rätoromanska. Och det är ju ingenting som jag alls hade någon koppling till. Så det var lite utmanande. För mig är musiken väldigt mycket ett emotionellt uttryck, men texten är väldigt ofta ganska central när jag skriver. Den här gången så fick jag ju dels gå via översättningen men också väldigt mycket tydligare kanske översätta det i bilder. Det startar med att det ligger en ton i tenor och basen och sen så kommer det ett puff i kören. Och det tänker jag, det är själva klivet ut ifrån kokongen och vecklar ut. Det är den som där man flyger iväg för första gången. Man kan också se i noten att det finns lite glissando och lite rytmiska fragment eller grupperingar som har att göra med att man flyger ut. Men också det här upptäckandet och lusten av att se någonting nytt. Och i vers 3 så är texten byggd lite mer som att fjärilen sitter stilla och betraktar. Då har den flygit in i en kyrkolokal, en katedral med målade glasfönster. Och så sätter sig fjärilen och betraktar och på något vis lockar kören att sjunga.
jag tycker ju att när man lyssnar på musik så lyssnar man också med ögonen. Jag brukar ofta ge anvisningar till att addera någonting visuellt. Det handlar ju inte om att man ska liksom pynta musiken som om man hänger julgranskulor i en gran. Utan det handlar om förstärkande musikaliska uttrycket med någonting organiskt. Tänk också att det är en kördirigents uppgift att känna av när är körsångarna bekväma. Att man också som sångare inte bara är ett litet ljud. Utan att man verkligen är en person. Många unga idag kommer ju inte i kontakt med körsång på samma sätt som man gjorde för kanske 15 eller 20 år sedan. Det är färre skolkörer, det är färre som sjunger i kör. Man har inga akustiska vokala förebilder. Då tror jag det är jätteviktigt att vi också kan attrahera människor till att bli nyfikna. Och där tror jag ju att flera sinnen är jätteviktiga. För jag vill själv bli berörd. Alltså jag vill att musiken ska få vara den här kraften som den kan vara. Om vi bara låter den vara det. Och där är ju också köret en fantastisk form. Därför när vi alla tillsammans är på samma ställe uttrycksmässigt och emotionellt så blir det ju otroligt starkt. Och jag tror vi behöver det. Vi behöver hopp och lust och glädje. Och vi behöver gå på djupet och känna saker och uttrycka oss.